Klart. Ett. Två. Kör. Invändigt ett Ulriksbergs Enzo, 2 Opal 2 på utsidan. 2 Opal 2 som provar att ta hand om ledningen från andra spår. Invändigt ett Ulriksbergs Enzo som försvarar. Med bakom från tillägg 3 Gervalds Lissy. Sina följare bakifrån 4 Smedens Marta, 5 Ruben via andra spår. Full körning är framme. 1 Ulriksbergs Enzo provar att försvara upp ledningen. Kvar på utsidan 2 Opal 2. Med bakom i rygg på ledaren 3 Gervalds Lissy, lite lucka ner till 4 Smedens Marta, 6 Mormors Moster Britta. Galopp har vi haft för 5 Ruben. Med bakom även 7 Rodrigo längre ner. Lucka sedan till 9 Gransjöns Kimono. Avslutar fältet gör 8 Algunens Ädla. Där har vi fältet när de fortsatt köra om ledningen. 1 Ulriksbergs Enzo ger sig inte invändigt. Provar i tredje, det gör 3 Gervalds Lissy. Mellan Estar 2 och Pal 2 i andra spår. Kommer snabbt via tredje, det gör 3 Gervalds Lissy 2 och Pal 2 kopplar då greppet om ledningen. 3 Gervalds Lissy pressar nu via tredje, tar även över. 2 och Pal 2 finns med där bakom som tvåa, flygandes via spåren. Där kommer nu 6 Mormors Moster Britta som kommer snabbt via tredje spår. Närmar sig även nya ledaren 3 Gervalds Lissy. Vi ska upp mot 500 meter som vi klockar till 2.50. Samtidigt som 6 Mormors Moster Britta kommer snabbt via spåren, tar även hand om ledningen. Ledarskifte återigen, 6 Mormors Moster Britta tar hand om ledningen före 3 Gervalds Lissy, 2 Opal 2. Följer längre ner som 4, det gör 4 Smedens Marta. Med invändigt längre ner 1 Ulriksbergs Enzo, jättelucka sedan till konkurrenterna. Närmast 3 9 Gransjöns Kimono. Där bakom i dennes rygg, där följer 5 Ruben, men de har långt fram till ledaren som sticker undan från sina konkurrenter. 6 Mormors Moster Britta har en lucka ner till sina konkurrenter. Med bakom 3 Gervalds Lissy, 2 Opal 2. Diskvalificerad nummer 7, Rodrigo Saga Alvhede. Provar det tredje spår, gör 3 Gervalds Lissy mellan nästa 4 Smedens Marta. Längre ner som femte häst, där finns ett Ulriksbergs Enzo. Men ekipagen, de kommer in vid upploppets början. 6 Mormors Moster Britta har annan ledningen. Jättelucka till sina konkurrenter. Prova ta upp jakten, det är 4 Smedens Marta. 2 Opal 2 via andra spår. Sedan har de långt ner till sina konkurrenter. 6 Mormors Moster Britta är den som fortsatt leder. Har stor lucka till sina konkurrenter och utökar bara försprånget ytterligare. Här med snart hundringen kvar till mål. De ger upp om andra priset, de är 4 Smedens Marta, 2 Opal 2. Men segern, den ser ut att gå till nummer 6 Mormors Moster Britta, till Mantorp Engla Johansson. Som har pulveriserat sina konkurrenter och kommer ganska säker seger. 6 Mormors Moster Britta.